Om du är en kristen som säger att du inte kan sluta synda, så är det så att du är en lögnare. För Jesus kan nämligen göra dig fri från synd. Syndens lön är döden. Ingen orättfärdig kommer komma till himlen. Det är ju så här att om du är ute och kör för fort, om du åker fast för det, så vet du att du vill inte åka för fort igen, för att då kommer du åka fast igen. Om du har gjort något fel emot någon och får en kraftig utskällning och du vet att du har gjort fel, då vill du inte göra det igen, för du vill inte råka på en ny utskällning. Och till och med det här exemplet funkar. Om du går ut en kall vinterdag och du tar på dig för lite kläder och du fryser så otroligt mycket, nästa dag när du går ut igen, då tar du på dig mer kläder, för du har lärt dig att ta för lite kläder på dig gör att du fryser. Men är du en ljummen kristen, så tänker du så här att syndare kan jag göra, för att Gud, han förlåter. Jag kan inte hjälpa att jag faller i synd hela tiden. Det är ju bara för mig att be om förlåtelse till Jesus, och så kommer han förlåta mig. Kära vän, jag vill tala om till dig att om du har rånat en bank, så kan du inte be om förlåtelse för att du har rånat banken, samtidigt som du planerar ett nytt bankrån. I Bibeln så står det i Ordspråksboken kapitel 28 vers 13: den som döljer sina överträdelser går det ej väl. Den som bekänner och överger dem får barmhärtighet. Så att det är inte bara för dig att säga: Gud, förlåt mig för att jag syndade idag, och sen planera in att du ska synda igen. För då har du inte övergett dina synder. Då är du en lugnare, och du är inte ledsen för att du har syndat. Det enda du vill, det är att få slippa hamna i helvetet. Men synden älskar du, och synden vill du behålla. Du vill utnyttja Guds nåd. Men nej, det funkar inte. Gud kommer inte förlåta dig. Han förlåter inte medveten synd. Omvändelse betyder inte att man syndar mindre. Omvändelse, en riktig omvändelse, betyder att man vänder om helt och hållet från synderna, och man gör inte om dem. Så länge du lever i synd, så kommer du inte komma till himlen om du dör så. I Romarbrevet kapitel 8 vers 5-8 så står det: det som lever efter sin köttsliga natur tänker på det som hör till köttet. Men det som lever efter anden tänker på det som hör till anden. Köttets sinne är död, men andens sinne är liv och frid. Köttets sinne är fiendeskap mot Gud. Det underordnar sig inte Guds lag, och kan det inte heller. Det som följer sin syndiga natur kan inte behaga Gud. Lever du efter köttet, om du lever i synd, så behagar du inte Gud. Du måste korsfästa dina köttsliga begär som kommer. Lägg dem framför Jesus fötter och be han hjälpa dig. Be han göra dig fri från synd, och han kommer göra dig fri. Jag säger det här för jag bryr mig. Det finns ju många kristna som klappar varandra på axeln och varnar varandra inte för helvetet. De säger: men Gud förlåter dig om du syndar. Gud förlåter dig. Och så klappar de varandra på axeln. För de vill inte förolämpa varandra, som de kallar det. Det är ljummen kärlek. Det är inte äkta kärlek. För om man visar äkta kärlek, så varnar man dem och säger att om ni syndar, så hamnar ni i elden. För dessa personer som klappar varandra på axeln och visar varandra ljummen kärlek, de kommer ju hamna i helvetet tillsammans. Det funkar inte att leva så. När jag träffade Jesus för ett par år sedan, så levde jag i synd. Och jag träffade honom, och där var det, allt var helt kolsvart. Jag kunde bara se Jesus, för han är ljuset. Jag gav mitt liv till Jesus, jag slutade synda. Och jag fick träffa Jesus igen. Fast denna gången var allt
helt himmelskt ljus runt omkring. För jag vandrar nu med Jesus, jag hade slutat synda. Det är så, om man syndar så vandrar man i mörkret. Det spelar ingen roll om man tror på att Jesus finns. Man har inte honom i sitt liv om man inte lyder honom. Och där ingår det att man slutar synda. Slutar man inte synda så är man ett barn av djävulen. Man är en slav till synd. Man vandrar i mörkret. Gud lyssnar inte på ens böner. Och man känner inte Jesus. Vi måste sluta synda. Annars kommer vi aldrig finna Jesus. Gud välsigne dig.